Nu ska vi använda oss av ett av de bevis och satser som finns, nämligen Pythagoras sats, kanske en av de, ja, kanske den mest kända av alla matematiska satser. När jag klippt ut ifrån ert formelblad att Pythagoras sats det är a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2 är lika med c upphöjt till 2 när vi har en rätvinklig triangel. Och då är det så att de här raka sidorna i en rätvinklig triangel kallas för katet. Och den här diagonalen eller den sneda sidan kallas för hypotenusa, den längsta. Behöver ni känna till. Och ett sätt att säga det här är att i en rätvinklig triangel så ser man summan av kvadraterna på kateterna. Kvadraterna är alltså upphöjt till 2. Lika med kvadraten på hypotenusan. Det här behöver ni inte kunna utan till, utan det räcker att ni kan formeln här. Vi ska ta några exempel och räkna här. Första exemplet. Vi ska beräkna sidan som är markerad med x i triangeln nedan. Vi har en rätvinklig triangel, alltså kan vi använda Pythagoras sats här. Och Pythagoras sats var då alltså att a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2 är lika med c upphöjt till 2. Så de raka sidorna, kateterna, ska vi ta upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2. För det är en rak sida. En katet. Och andra raka är 4. Och det är lika mycket som den sneda hypotenusan upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2, 9. 4 upphöjt till 2, 16. Är lika med x upphöjt till 2. 9 plus 16, 25. Pil och fortsätter. Och för att få x ensamt nu, få bort 2an, så ska vi ta roten ur. Och i en tidigare genomgång sa jag att man ska egentligen sätta plus minus här, men det gör vi inte nu eftersom det är avstånd, och då behöver vi inte ta minus här utan vi tar bara plusvarianten. Så roten är 25 är 5. Så vi räknar ut sträckan till att den där är 5. Om kateterna är 4 och 3 så är hypotenusan 5. Vi ska ta två exempel till. För det första så ska vi beräkna sidan A, den här sidan, i en rätvinklig triangel. Om vi vet att B är 11 meter och C är 13. Vi kan skriva in det här. B var 11. C är 13. Och A har vi här. Kalla den för X om du vill eller A om du vill. Spelar ingen roll. Och då hade vi att kateterna tar de upphöjt till 2. Jag kallar den för A upphöjt till 2. Plus B var 11 upphöjt till 2. Är lika med hypotenusan 13 upphöjt till 2. A upphöjt till 2 plus 11 upphöjt till 2 är 121. 13 upphöjt till 2 är 169. Vi ska få A ensamt. Då måste vi ta minus på båda sidor. Fortsätter här uppe. A upphöjt till 2 är lika med 48. Vi måste ta roten ur. Kommer förmodligen inte få något jämnt tal. Kan jag inte i huvudet. 48. Och så roten ur. Ungefär 6,9. Eller avrunda till 7 kanske. Men ja, vi tar 6,9 för att det är två värdesiffror på de där också. Den där kan få vara kvar där. Ett tredje exempel. Vi ska räkna ut höjden i en liksidig triangel med sidorna 10 avrundat till en decimal. Ska jag rita upp en liksidig? Får vi se om den blir det. Så kanske. Tror jag tar och snygga till den lite grann.
den blir vit. Och så ska vi räkna ut höjden, så jag ritar in höjden här på en gång. Så. Sidorna var 10, kan vi skriva in. 10 på alla sidor. Och höjden är alltid vinkelrätt emot, så det ser ut så där. Och då har vi fått en triangel här med, som vi kan använda Pythagoras sats på. Vi kallar höjden för x. Nu vet vi den sidan och vi vet den också, eller vet vi det? Jo, vi vet att 10 var hela och det blir ju mitt på där, så då borde den där vara 5. Alltså katet upphöjt till 2 plus andra kateten upphöjt till 2 ska vara lika med hypotenusan upphöjt till 2. X upphöjt till 2 plus 25 är lika med 100. Vi tar minus 25 på båda. X upphöjt till 2. Nej, nu vart det trångt med plats. X upphöjt till 2 är lika med 75. X lika med roten är 75. X är ungefär. Vi ska ta 75 och roten ur det. Ungefär 8,7. Så om vi nu ska göra ett riktigt svar här, så svar höjden är ungefär 8,7. Och vi hade centimeter. Så.